För när jag bodde hos min brorsa, ja då var livet bra. Men nu bor jag i ett gipsskal på ett sjukhus här i stan. Strunt i flickan, strunt i flaskan, strunt i världen som den var. Han till höger dog i morse, han till vänster finns knappt kvar. Och så ropa han till vänster mitt på dagen när solen sken. Hörru grabben, hörru grabben, de har tagit ditt ena ben. Syster, det är inte möjligt. Nej, det måste vara ett skämt. Skär vi bort något i de fingrar brukar ju doktorn säga jämt. Men han till vänster bråkar med mig både bittida och sent. Till och med i sömnen yrar han hela tiden om mitt ben. Du får nog aldrig mera stå upp, du får nog aldrig mer se din fru. Gosse, om du kunde se dig själv från sidan nu. Och om jag hade kunnat krypa skulle jag krupit ut. Och så skulle jag ha slagit han till vänster på hans trut. Har jag två ben eller inte, han till höger var min vän. Om han varit kvar i livet hade han sagt sanningen.